Kisas matcher, men från och med den här matchen så är det växlat så att det är Tohino spelar första singeln och Sakte Kusuma andra singeln. Det har gjorts efter protester på grund av att rankingen, världsrankingen håller Tohino högre. Sakte Kusuma spelar ju väldigt lite internationell tävling, utan han spelar i princip bara i elitserien. Och då är det så att Tohino är betydligt högre rankad och därmed så accepteras det inte att han spelar andra singeln. Så att han kör härmed nu från och med nu första singlarna för Kista. Och det här kan bli en riktigt spännande match mellan Mattias Wigert och Tohino. Man kan väl gissa att Wigert är en liten favorit, men det är nog hugget som stucket här. Vi får se vem som är bäst för dagen, helt enkelt. Nu är det då dags för lottning om serv. Och matchen är då på slantsinglingen vanns av Mattias Wigert, som om han valde sida eller serv är oklart, men jag gissar att han väljer sida. Det brukar ju vara så för att få hamna på den bra sidan i de sista sex bollarna, antagligen vid ett avgörande sätt och avgörande sista sidbytet. Men med de reglerna som man kör nu här med sett till 11 i avgörande, så kanske inte sidvalet har så stor betydelse som det brukar ha kanske i när man kör till fulla sätt 21, där man då kan kanske lättare vända om man har fått den sämre sidan i början på avgörande sätt. Sen är det ju naturligtvis inte självklart vad som är det sämre och bättre sidan heller. Det, i de här lite mindre hallarna som vi spelar i elitserie i och så vidare, så är det ju sällan problem med drag och vind. Tittar man på internationella tävlingar och VM och OS och sådana stortävlingar som körs i väldigt stora stadion, så är ju ofta det ett enormt problem med luftkonditioneringssystem och fläktar och drag i hallarna som konstruerade för att ha god luftcirkulation, men som absolut inte är konstruerade för att ge badmintonsporten en optimal vindfri miljö. Nu ska vi se, nu drar matchen igång. Tohino servar, som vi sa, så valde Mattias sida alltså. Mattias går direkt på en diagonal bra smash precis innanför linjen. En riktigt bra hugg av Tohino där. Det här är en väldigt intressant match, för det är nog mycket hur taktiken i spelet. Det blir rätt snabbhet och tempo, så känns det som det är Mattias som har överläget. Blir det mycket nätspel och känsla, så känns det som om Heino är den som antagligen har bäst möjligheter. En väldigt fin backhand av Tohino där, som faktiskt är poänggivande.
Här spelar Mattias väldigt bra och styr bollen. I kontroll hela tiden och rycker sönder Eto. Väldigt fin diagonalsmash där, Heino. Man kan ju se att Heino kör ju med mycket fint i spelet. Om det är bra eller dåligt. Det är naturligtvis bra att finta, men det är alltid en risk med precisionen då. Och de flesta på den absoluta toppen, de slår ju inte så mycket rörelser i finten, utan mera dolt, så att man försöker få alla slag att se så lika ut som möjligt. Att det är svårt att läsa var bollen kommer på kroppen och på smash och slagrörelser. Så helt jämnt alltså. 5-5. Mattias servar. Fel. Här visar Mattias prov på sin kraft. 6-5. Mattias är ju känd för att ha en riktigt hård smash. Där kommer Eto Heino på överläge och han utnyttjar väldigt att han är väldigt stor, Heino, gör sig stor, lång och svårt att komma förbi. Mattias vill ju gärna gå in i ganska flacka attackklir och få upp tempot, och det är naturligtvis svårt om det är någon som är lång och snabb och kan skära av mycket av de vinklarna. Det är väldigt bra, 8, bra boll av Heino. Jag vet inte vad han sa på finska där, men någonting med taktiken antagligen. Riktigt fin flack undanläggning där som Mattias inte hinner med på riktigt. Perfekt längd på den av Mattias precis innanför linjen. Den döms rätt. Det var svårbedömd. Jag tror till och med att Eto Heino skymde linjedomaren lite där, så att det var något svårt för honom att se. Där går alltså Magnus Gustafsson som är domare in och gör en så kallad overrule. Dömer ut bollen trots att linjedomaren dömde den rätt då. Och vi har 8-10. Det är en knarkarbacken kan man säga som går en meter ut. Vi har setledning för Eto Heino till 11 pausen här. Och det ser ut att bli precis så jämnt som man kunde föreställa sig i den här matchen. Tjugo sekunder. Elva åtta. Ja, då var det spela. Dags för andra halvan i första set. Tre,
skär han alldeles för mycket. 9, 11. Går upp på den bollen. Och Mattias tar hem den poängen. Där slår Mattias 12, ut. 9. Slår ett och Heino 10, ut när han ska avgöra bollen. Serven över. 13, 10. Så ledning med 3 poäng nu för Eto. 13-10. Det är en bra smash av Mattias som tar mitt på kroppen och är naturligtvis svårt att försvara sig effektivt mot. Och det är 2 poängs marginal nu för Kista och Eto Heino. En väldigt fin rak smash där den går upp på bollen som Mattias försöker få förbi honom, men kommer mitt i gapet så att säga. Femton, elva. Så Eto drar ifrån lite här, ett litet ryck. Får vi se om Mattias kan svara. Återigen en raka där uppe och där går han på kroppen. Försöker han se på en diagonal och den där gången sitter den perfekt och är otagbar för Mattias. Den sitter bra bit innanför linjen. En fin stopp av Mattias som gör att Eto Heino kommer ur position. Men han räddar på något sätt upp det hela ändå. Mattias slår till slut ut när han försöker trycka ut den i backhandhörnet. Eto vinner nätduellen där. 18, 12. I det här spelet med känsla och ren bollkänsla så känns det som att Vigart går ju med på kraft och som sagt den var ju perfekt skuren där. Och en lika perfekt skuren diagonal. 19, väl lite kort lyft där av Mattias och en riktigt hård sänkning där av Heino. Och 19-13 är ju stora siffror där. 14-19 nu. Serven över. Ska ju mycket till om Mattias ska kunna vända det här. För det krävs ju bara 2 poäng för Eto Heino att ta första set. Men det är väl viktigt så här i slutet av setet att i alla fall börja komma igång så man kan gå in positivt i andra setet. Ut och
4 poäng i ledning nu. Förgivar sig Mattias lite. Han har ett bra läge och trycker ut den kanske nästan en halv meter. Och vi har väl då sett bollar till Etoheino och Kista. Det här är ju en väldigt viktig match för Täby, för förlorar Täby den här så är det nog svårt för Täby i matchen. Första set i Kista, 21-15. 21-15 blir det i setsiffror där. Set vinst för Etoheino och då är det uppförsbacke för Mattias här att komma igång och vända det här. Hitta någon bra coaching kanske då av brorsan Jasper här som får komma med någon lysande taktisk idé hur han ska spela för att få Etoheino ur balans här. Det kändes ju lite som att när Mattias var på och fick bra smashlägena så fick han överlägena, men samtidigt så att mycket kom tillbaks från Etoheino och han räddade ju upp många även när han ligger dåligt, så att det blir så att om Mattias ska ta tag i det här så måste han få ner unforced errors här. Det gäller att få en säkerhet i spelet så att han kan i lugn och ro komma till de här avgörande lägena. Andra set börjar 0. Och börja med en lyft ut där, vilket kan vara dåligt omen för Mattias efter sidbytet. Nätrullar. En riktigt bra skuren där. Ja. Som bäddar för överläget här vid nätstopp som blir på tok för högt av Etoheino. Som Mattias lätt kan sänka med en backhand kill. Ja, den där döms ut. Den var tydligen precis ut då. Där går Mattias på kraft och visar att det är så han ska spela. Det är powerspelet som måste fram nu för att pressa ner Heino och pressa Heino till misstag i defensiven. Man får säga att det antagligen var ganska bra coaching där av Jesper, men det är en enormt fin skuren där som Mattias inte alls läser och är direkt vinnande. Den går väl ut den med. Man kan säga generellt så Mattias gör mycket flacka lyft ut på forehandsidan där, och det är möjligt att det är effektivt mot spelare av lite sämre kaliber, men de här snabba spelarna som spelar på en högre nivå så är det ofta ett livsfarligt slag, för man blir ju sårbar för ett stämsteg eller sidohopp ut där av en rak smash. Där missar Mattias klockan som han var väldigt sen på. Där läser Etoheino väldigt tidigt vad Mattias ska göra.
Han ser att Mattias kommer med det raka trycket här och har i princip börjat backa innan Mattias slår slaget. Och det gör att han avgör bollen, så att han förutsäger helt enkelt Mattias spelar. Det kan ju vara lite faran ibland för vissa spelare att de blir för förutsägbara. Mattias gör ju inte så mycket annorlunda. Han spelar ju ganska lika, så att det är ju alltid en fara där att motståndaren då lite lättare kan läsa vad han gör. Väldigt snygg tryck där ut. 5-6. Han ger Mattias poängen. Men som sagt, Mattias lever mycket på sin snabbhet. Att höja tempot så mycket så att motståndarna inte hinner med. Men så är vi över 7-5. Problemet blir kan ju bli lite då att om motståndaren svarar upp lite i tempo så har inte Mattias så mycket 8-5. Slag som är svåra för motståndaren att se vad som kommer att komma, så att den kan börja bli lätt att läsa helt enkelt. Där var nog rätt tänkt om Mattias med en diagonala där, men förivrar sig lite där och anfår sten. Det är 9-5, är ju ganska viktigt läge nu här för Mattias att komma tillbaks i sättet. Han inte låta det rinna iväg till 11-pausen allt för mycket för att ha en chans att vända det här sättet och därmed också kunna vända matchen. Riktigt fin. Där läser Mattias den raka bra och riktigt bra kraft i den raka smashen. Två poängsledning. Här gör Eto Hino samma skurna miss som Mattias för att några bollar sedan. Och det är ledning nu bara med en poäng. Så att det här var precis vad Mattias behövde för att kunna komma med in i matchen. Bra rock smash där som Eto plockar. Och så nätrullar. Nätrullar är ju alltid svårt att göra någonting med, och det blir naturligtvis ett kort lyft av Mattias där som straffas hårt av Heino. Och bollen fick sin beskärda del av den smashen och behöver bytas. Oj, fint spelat av Mattias som driver Eto Heino runt banan. Han får över den mest omöjliga bollen efter den andra, men till slut blir det för mycket. Och Mattias sätter en perfekt längd då. Men som sagt, behöver man fyra bollar för att avgöra de där lägena, då kan det bli svårt i längden. Då räcker det med en miss. Så, nu är Mattias uppe i jämsides och vi har en direkt avgörande boll här om vem som ska gå till pausledning andra sätt. Den går en bit ut och vi har en ledning med minsta möjliga marginal för Kista här i andra sätt. Sekunder. Bana 4, 20 sekunder. Elva, tio. Spela.
En riktigt bra första boll när Mattias är bra med i sidohoppet där och avgör med en lurigt slag mitt på kroppen. Där blir det en kort lyft efter att Eto Heino blir lite lurad och Mattias har gått upp i ledning 12-11. Där försöker sig Mattias på att dra igång en cross-clear där, men den går ut. Där ser inte linjedomaren. Han, så att huvuddomaren får ta den bedömningen och han dömer den ut. Det är flackspel som Mattias missar. Vi har helt jämnt i matchen, 13 lika. Och Eto server i nät. Det är sånt som inte ska behöva hända i singel. Serven är ju inget marginalslag i singel normalt. Riktigt fin stopp av Mattias som bäddar på. Nu har Mattias verkligen hittat smashen och även om lyftet inte var så där extremt kort så räckte det för att Mattias kom upp på den ordentligt och av på kroppen igen. Så att smasha på kroppen kanske är en vägvinnande taktik. Vi får se här. Där går bollen via nätkanten och då är det klart att den inte kommer så långt när den bryts av det vita bandet på nät. Lika igen. Och där går Mattias på bollen tidigt och ska bara avgöra den men lyckas på något sätt få den utanför baslinjen. Riktigt bra boll det där. Där båda spelar bra men det är Eto Heino som drar längsta stort där efter att ha kommit på attack och kunna avgöra efter tre stycken väldigt offensiva slag som Mattias blir mer och mer pressad på. Där är Mattias bra med i flacken och driver Eto Heino i sidled tills han inte hinner mer riktigt. Återigen tempot som Mattias har som är imponerande. Skuren miss och ledning för Täby med en poäng, 17-16. Mm.
En bra boll igen där Mattias driver Eto Heino runt banan och börjar finnarna se lite sliten ut här. Kan det vara ett tecken att Mattias kan ha en chans att vända det här? 19-16. Det här rycket gör att Mattias har ett bra läge att kunna ta det till en tresättare nu med 19-16. En riktigt bra smash och två poängs underläge nu för Eto Heino. Så det är två poäng upp till Mattias och Mattias har två poäng upp till setvinst och ett avgörande. Där slår Eto Heino ut på längden. Och vi har tre setbollar för Mattias Wigart. Där slår Eto Heino ut på längden ganska rejält. Och Mattias är med i matchen. Avgörande set till 11 nu här, de här kort sätten som elitseriematcherna avgörs på i sudden death. Ska se här om vi kan få någon rapport om hur det har gått i eller hur det, vad ställningen är för närvarande i andra här singeln. Det är lite debacle om någon boll. Där. Så jag får meddelandet här om att det var vinst där för Kista. Så att det står 2-1 i matchen. Sakti Kusuma besegrade alltså Daniel Oyer från Täby. 1-0, Mattias. Mattias tar ledningen här i avgörande sätt. Och det är väl en positiv trend för honom från slutet av förra set. Han har kommit in i matchen och fått taktiken lite dit han vill. Eto snubblar men lyckas på något sätt. Och han är efter hela tiden nu. Det verkar som Eto är betydligt tröttare här än Mattias. Och det är ju naturligtvis viktigt att blir han mer pressad hela tiden så. Och Mattias är tidigare på bollarna så kommer Mattias att få betydligt bättre lägen för att gå på sitt offensiva attackspel också. Så det, just nu ser det ju väldigt positivt ut för Mattias här. Det ser ju ut som Eto Heino inte riktigt hänger med i tempot här i tredje set. Även där kommer han lite fel och blir lite sen. En hög smash och sen sen fram. Mattias spelar ruggigt bra nu. Eto Heino är sen på i princip varje boll och Mattias rycker sönder honom i tempo. Över 1-4.
Där får Eto sin första poäng i avgörande set. Och vi har ställningen 1-4. Och serv för Eto Heino. Som servar i nät. Det är ju, varje poäng är ju extremt viktig när det är till 11. Så att nätmiss har man inte råd med i avgörande set. Men för matchens del är det nog väldigt nyttigt. För det här är en måste-match för Täby naturligtvis. Sömn över 2-5. Nu och det är viktigt för Eto Heino att komma in i matchen här i avgörande. Eto sen på varje boll i princip, men lyckas ofta reda ut det ändå. Men sidbyte och minipausen här. 6-3 till Mattias Wigert och Täby. Och han behöver alltså 5 bollar till för att ta det här till 2-2-läge i matchen. Där hinner inte Eto Heino med och det blir en kort diagonal backhand clear som Mattias dödar genom att lägga en rak. Bra smash. Trötthetsmiss nu. Där ser man att han inte riktigt är med bakom bollen och det blir att han kommer lite fel och drar den nästan i mitten på nät. Visar igen Mattias prov på sin snabbhet och en riktigt bra rak smash där på något kort lyft igen av Eto. Och det är stor chans för Mattias här nu att kunna skaffa sig ett antal matchbollar. Samma ställe, raka smashen på forehandsidan på Eto Heino avgör. Ett vinnande koncept i det här setet och i den här matchen. Och hela 7-8 matchbollar kan man säga. För det blir ju en matchboll även vid 10 lika. Och där sitter den, Mattias som vände matchen totalt här. Och Eto Heino såg verkligen trött ut i det avgörande sättet. Så att det var trenden där att Mattias var starkare och starkare och Eto hängde helt enkelt inte med i tempot. Starkt jobbat av Mattias som vinner på offensiv framför Etos slit. Vi är alltså 2 lika nu i matchen och nästa match som ska spelas på TV-banan tror jag är mixed dubbel där Niko Ruponen och Karolina Kotte möter
Kistas indonesiska mixed uppställning.